riktigt ut. Där fanns inga kvinnor i badrum och kök. Redaktören klippte, suddade och strök. Men varför dömer vi Ikea när de råkar sudda ut några enstaka kvinnor? Vi har ju suddats ut förut. Varför dömer Ikea som om det här var något unikt? Det är snarare så att allting gör sig likt. Fast jag läser mellan raderna så står det inget om raderade kvinnor. Jag kommer bli en av dem. Jag kommer bli en av dem. Mileva Einstein, hon var väldigt smart. Hon kom på vad som hände när materia får fart. Hennes man hette Albert, han förklarades geni. För plötsligt så var det hans relativa teori. Och Emily Duchatelle, hon jobbar med Voltaire. Hon var en klurig matematiker som ansågs vulgär. Så allt som hon kom på fick hon i hemlighet ge till någon man som saknar hennes skicklighet. Fast jag läser mellan raderna så står det inget om raderade kvinnor. Jag kommer bli en av dem. Jag kommer bli en av dem. Violetta Parra skrev text och musik, startade revolutionen via sin publik. Hon lärde Victor Jara att spela lite grann. Violetta blev aldrig lika stor som han. Sen har vi Karin Larsson som var gift med Karl. Hon skapade konst som var ljus och svag. Han började måla likadant och gissa vem av dem som blev gigant. Fast jag läser mellan raderna så står det inget om raderade kvinnor. Jag kommer bli en av dem. Jag kommer bli en av dem. ASEA-strömmen är ett industrimonument. Men bland 8 cyklister saknas en komponent. För var är de kvinnor som fanns i industrin? De slet också ut sig vid sin skitiga maskin. Så jag tycker att Ikea har gett oss en chans att upptäcka kvinnor som vi inte visste fanns. Och jag vill tacka Ikea för den tabben de har gjort. Vi har börjat märka när någon saknas på kort. Fast jag läser mellan raderna så står det inget om raderade kvinnor. Jag kommer bli en av dem. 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 Tusen tack! Anastasia Westerlund, Kristoffer Rogersson, David Lidefelt. Tack för oss! Och Tina Wilhelmsson!